Thomas Wassberg vinner femmilen i Sarajevo för 4 år sedan. Silver i Sarajevo. Och se upp med Gunde idag. Han säger själv att han fortfarande är sprallig i benen. Och det sålt, den lilla italienaren, vann ju VM i fjol. Slalom, nu ska det bevisas. Kan Ingmar Stenmark fortfarande slå till som för 8 år sedan i Lake Placid? Ja, det blir Italien mot Sverige. Här har vi storslalomsegraren Tomba. Vinner han idag igen? God eftermiddag. Välkomna till oss igen. Blev det sent i natt? Börjar ni också få olympiska ringar under ögonen som vissa av oss andra. Det är bara 2 tävlingsdagar kvar nu. 5 milen och slalom idag. Slalom första åket ungefär 6:00. En stor tävlingsdag i Calgary. Och det kan bli spännande ur svensk synvinkel på många sätt. Innan vi kastar oss över de 2 högintressanta tävlingarna ska ni få dagens joker och lottosiffror. Lottosiffrorna här. 4, 7, 10, 24, 28, 32, 33. Tilläggs nummer 20 och 26. En rad med 7 rätt, 2 miljoner kronor. Joker, 7, 2, 5, 9, 4, 9, 9. Tipset ger vi er omkring 7:30. Vill ni ha tidigare information så får ni det i Aktuellt-sändningen 18:00 i kanal 1. Men nu, Tommy, gäller det 5 milen. Ja, och det gäller Bjarne Andersson här som har det sålt från Italien som favorit. Och jag håller på Gunde Svan. Vad gör att du tror att du får rätt? Ja, jag håller givetvis på Gunde Svan och Wassberg och Mogren och grabbarna. Men jag tror att det sålt blir svårt att ta sig med idag. Han visar ju här på 15 kilometer klassisk stil som det var där. Och den behärskar han ju inte lika bra, den disciplinen. Och då var han 6:a där. Och i fjol då i VM då var han 14:e. På samma distans och han vann ju sin 5 milen och han blir mycket svår. Och han var ju 2:a på 5 milen i Seefeld 85, så han är ju den säkraste 5 milaren har varit här de senaste åren. Men sen har vi de här 3-4 svenska grabbarna då. Vi har ju även Ottosson här, men jag tror väl inte att han vinner kanske. Och sen har vi ju ryssarna då, Prokhorov och Devyatcharov, som har tagit varsin seger här. De är inte riktigt lika duktiga då i den fria stilen. Jag kan ju nämna det att han var 27:a i fjol här. Prokhorov på VM i Oberstdorf och Devyatcharov var 19:e. Vi får väl se. Schweizaren, ja. Grünenfelder, 4:a i fjol. Som var så bra i stafetten också, ja. På den första sträckan. Han är det talas om Wassberg-väder borta från Kanada, Bjarne. Det är alltså 5 grader varmt och det kan bli regn. Ja, det är ju en sak som gynnar Thomas om det inte går för snabbt. Det före som var i stafetten passar ju inte Wassberg så det är våldsamt bra. Han är inte så riktigt bra i utförsåkningen som Gunde och Mogren till exempel. De har en suverän utförsteknik. Men Wassberg tappar lite tid ut för det, så det är bättre om det går lite långsammare för Thomas del. Han ska ha blött både när det är klassiskt och när det är fristil, då är han bäst. Okej, Bjarne, du får tillfälle att komma igen. På tal om att komma igen, ja. Thomas Wassberg gjorde ju ett fenomenalt åk på 5 milen för 4 år sedan i OS. Han har sista svängen kvar och han har inte många sekunder på sig. Han har 20. Jo, det här kommer att gå vägen tror jag för Thomas Wassberg. 100 meter kvar, 15 sekunder. Oj, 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 jag var med något liknande. Bjarne, vad heter du? Här kommer Wassberg. Och han vinner loppet. Han kommer att vinna det här loppet. Han vinner olympisk guld. Ja, visst gör han det. Han vinner där. Han segrar med 5 sekunder före Gunde Svan. Vilket härligt, underbart lopp han har gjort. Brons för Gunde Svan.